Här är på ingående, hörs. Här är på ingående. Det låter. Han ska komma in nu här, du vet. Det var inte länge var ute, inte. Det känns den. Ja, det regnar ute. Det regnar ute. Då är det inte så roligt att vara ute. Då ska vi se om att öppna dörren. Där. Kom då. Jo, vad är det? Jag kommer så fort jag hör dig. Förstår du? Ja, jag håller inte på. Jag håller på halster. I morse höll jag på en stund och skulle se hur länge han skrek. Men det blir så länge som tills han kommer ut. Där. Han slutar inte skrika för att man inte kommer ut, så då blir det jämna mellanrum. Ja, jag ska borsta lite. Det är så roligt att vara och få gå ut och in. In och ut. Kolla upp. Då var det någon annan katt här, om det finns något att äta där ute också. Sädercellerna, vet du, de är inte att tas med. Det är tuffa fåglar, sädercellerna. Så, kom här då. Han kan borsta själv, vet du. Titta, ja. Det är klösbröd här också. Sen har fågeln, vita fågeln, hänger på en snöre där inne i rummet. Kan man laga med ibland. Så, ja. Sätta en fågel det här ska gå igenom, det är dumt. Det är sant. Ja, det är så skönt så. Det är så skönt att borsta sig själv så. Ja. Jag kan själv, säger han. Pss, pss, pss. Det här var bra. Det var en bra uppfinning det där. Kineserna, de kan. Det kanske inte är de som har gjort det heller. De har sett sådana där. Då blir det serie tillverkning. Det är ingen patentskydd. Det där med patent också, det är löjligt. Det är min fan. Det löjligaste de uppfunnit, patent. Det kan man lägga ner. Det ska man inte betala för i alla fall, patent. Det tycker jag inte. Vad ska man ha på, om man är på arbetsplatser där man underlättar produktion? Det är en annan sak. Det kan de få betala mycket för. Det är en helt annan sak. Däremot, klösbräder för katter är en annan sak. Och hundar. Det är monopol i branschen också. Vi har bara några stora företag. Det är min kaffesil. Den är bra den här. Jag tror att klippa sönder den för den var för stor. Den behöver inte vara ren, den är full med kaffe, vet du. Det är krydda, det blir starkare kaffe då. Om det är lite kvar. Får inte gå för fort, det ska jag göra. Lars! Ska du dricka kaffe nu? Morgon, middag, kväll. Det är så, det är bra mot gallsten och sånt där. Säger de. Man får inte gallsten om man dricker kaffe. Och inte njursten heller. Det är sant. Det är nya rön. Kaffein går i hälsokost. Jag borstar det själv. Så jag borstar det själv bara. Det ska du göra, skugga.
Ska vi inte hämta tid när det regnar, det skiter vi, då väntar vi en stund. Den kommer klockan 6, säger de. Ja, 60 kommer den. Jag har fått en vit sån här. Den är vit. Stickling, det är bra. Kom på de danska färgerna. Vi är de röda, vi är de vida. Vi står samman, sida om sida. Åh, det är någon rugguggla som håller på och gnäller, vet du, på tvinnlärare. Det är en sionist. Då måste man påpeka att vi, en lärare kan inte vara sionist. Det är något fel. Elev som har gått på riktig skola. Sionister ska bort. De är farliga. De är som nazister, det är samma skit. Jag har förstått. Det förstod jag för länge sedan. När Per Ahlmark höll på att skriva sina dikter. Han var en farlig jävel. Vice statsminister. Helt otroligt. Det var redan på 70-talet. Och Eva Busch. Varför skjuter de inte skarpt för sig, frågar hon. Det gör de ju också. De gör ju det. Det är Sharpeville. Varje dag nästan. På Västbanken. Nu har de kolla det här på Västbanken också. De som har tagit sig dit ifrån och tagit värvning, de blir fängslade och kommer hem igen sen. Det måste man göra i Sverige med. Som gjort för länge sedan. Det är bara att låsa. Och sen blir de av med allt de har. Ungefär som vita farmare i Rhodesia. De hade 5 farmer hade de. Och sen hade de hotell och alltihopa det där. Och vi ville inte vara med på någonting som heter jordfördelning. Då får man ju skylla sig själv lite grann. När man har kommit dit och stod i allting från början. Det är så det fungerar. Då kan vi det här. Hej då.